redan idag, Janne, så går han upp på lika många som Pete Sampras, som är nummer 4 på rangordningen när det gäller titlar, alla kategorier där, när det gäller på den här nivån. 64 i sådana fall om han vinner idag, gör han det? Ja, det tror jag att han gör. Björn Borg har ju också 63, men suverän ledare Jimmy Connors, han har 109 ATP-titlar, det är helt fantastiskt. Ja, han Roger Federer är ju 29 år gammal nu, han har 10 år till, han var väl 39 när han la av Jimmy Connors, så att varför inte? Men det här är naturligtvis stort och viktigt för honom, och han har 2 titlar i den här säsongen, så att han joggar nu en tredje och inleder servandet mot Florian Mayer. Här just nu. Ja, Federer knyter sin näve. Den var viktig för honom. Nu är han loss här i andra set. Oerhört fin tennis, fått många svenska fans. Ja, det går att nå fina resultat med även med egen snickrad spelstil. Här är det enligt instruktionsboken med bakåtskruv. Oerhört känsla. Är så lättad och tänd. Han vill så gärna ha den här titeln, Federer, det ser man. Mm, och nu såg vi att de få leende vi har sett på Ostrund Mirkas läppar. Så blev han en vinnare 2010, Stockholm Open, Roger Federer. Storfavoriten kom hit och levererade. Ja, det gjorde han verkligen. Det är oerhört bra spel och han spelade bättre och bättre ju längre turneringen gick faktiskt. Matchen idag och den matchen han levererade igår mot Ljubicic tycker jag är de två bästa matcherna i turneringen. Ja, det är sällan vi har sett en så populär vinnare som inte har varit svensk. Absolut, han är populär var han än är någonstans i hela världen. Congratulations, Roger. Quite a comeback to Stockholm. What's that? Quite a comeback to Stockholm. Yeah. 10 years ago, I had no expectations. I hoped to win a few rounds. 10 years later, I come here as a huge favorite. Everything but a win is disappointing. So it's fantastic to come here, face the pressure, and be able to come through at the end. I thought I played a great tournament. It was a really difficult final. You can still see I'm breathing hard. It was a tough match against Mayer. I thought he played a terrific final, so I'm very happy. What do you say about the week in total? Was this the toughest game? Today, I don't know. I mean, I think the other ones were as dangerous in the quarterfinal and the semifinal. So it's been a tough week. You know, I also came from Shanghai where I played five matches. Then the jet lag, the whole thing. So to back it up, it was another great week. Is great.
What do you say about the whole week? The arena, the crowd? The crowd was fantastic. I'd like to thank them. Of course, I will later on as well, you know, when they get a chance to hear me. So they've been fantastic. Also, Thomas and Jonas made me feel really at home here. So I felt great, and I think it showed on the tennis court. Will you come back to see us? I hope so. Look, it always depends on the schedule. I have family, I have a lot to do, but I'd love to come back. Congratulations. Thank you.